Hejsan, Tobbe här. Det är den 11 november och vi ska ta en titt på OMX S30. Som jag sa precis i analysen av S&P 500 så kommer det inte bli normalt med analyser nästa vecka. Eftersom jag är iväg då med lite ST3-deltagare. Så hur som helst så kan det bli lite andra intressanta inlägg. Vi får se lite grann vad uppkopplingar och annat tillåter. Men vi ska ta en titt på OMX S30 som sagt. Det vi kan konstatera är att på ovansidan här så har vi ju dels taket i den här expanderande triangeln. Och det är 1,4% ungefär upp till den nivån. Det är ju intressant. Sen har vi även 14-års högsta här uppe vid 14,25. Det är ju också helt klart intressant. Vi har ju en extremt tilltagande volatilitet som påminner faktiskt lite grann, får lite flashback bak mot 2007 och år 2000. När vi så att säga vände ner. Nu behöver det inte alls bli så, utan det här kan ju absolut vara starten på en uppgångsfas också. Men vi ska helt klart hålla koll på utvecklingen. Den här nivån är ju den som initialt jag är mest intresserad av i alla fall. Att ta position för uppgång, hur jag än kör mina beräkningar, så är edgen väldigt dålig på en veckas sikt. Därmed inte sagt att det inte kan gå upp, men edgen är inget vidare att ta position här uppe så här nära så pass tuffa motstånd. Så för tillfället så tycker jag att vi sitter på händerna och ser om köparna kommer tillbaks kring den här eller den här nivån. I annat fall så avvaktar vi, tycker jag.